sprängdåd av aldrig tidigare skådad omfattning drabbar just nu Sverige. Hur blev det så här? Det sprängs så gott som varje dag. Vad gör landets politiker för att vända utvecklingen? Och vad händer med ett samhälle som sätter omsorgen om mördare framför skyddet av oskyldiga? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om våld och lögner. Jag har i åratal framfört kritik mot den utveckling vi nu ser i hela landet. Dessutom till betydande social och ekonomisk kostnad. Om du uppskattar mina filmer hjälper du mig därför att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför även rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan fortsätta att driva på för en tillnyktring i Sverige. För idag talar jag om socioekonomi, självbedrägeri och om sprängningar. Häng med! Den klassiska skräckfilmen Hajen från 1975 skildrar hur opportunistiska politiker tonar ner ett fatalt hot för att inte skrämma upp lokalbefolkningen. You yell shark. We've got a panic on our hands on the 4th of July. På grund av detta kan hotet inte heller bekämpas på allvar, med konsekvensen att betydligt fler oskyldiga får sätta livet till. På liknande sätt har svenska medier och politiker under många års tid försökt tona ner den svenska våldskriminaliteten. Kändisar har häcklat dem som oroat sig. Sverige har aldrig varit tryggare än vad det är nu. Politiker har avvärdat riskerna som väldigt små. Hur stor är faran för tredje man oskyldiga att falla offer för gängvåldet? Den är ju väldigt liten. Väldigt liten. Och myndighetschefer har vurmat för brottslingarnas välbefinnande. En enskild ung kille som begår en sån här förskräcklig händelse. Vad har den personen varit med om? På samma linje har både medier och politiker länge tillämpat ett överslätande språkbruk för att kunna skildra Sveriges våldskriminalitet på ett mindre skrämmande sätt. Till exempel beskrivs ofta knivhugg som stickskador. Mord av oskyldiga kallas felskjutningar. Och så sent som i förra veckan postade Expressen på X att en port i Nacka har exploderat. Samtidigt som detta förminskande och passiviserande språkbruk framställer våldskriminaliteten som mindre hotfull, slår antalet sprängningar alla rekord. Ytterligare 3 sprängladdningar detonerade natten till idag. Under det senaste dygnet har det exploderat på 5 platser i Sverige. Faktum är att situationen nu är så allvarlig att det inte längre går att hålla takten med alla explosioner. Och den sammanställning av januaris sprängdåd som jag nu ämnar redovisa kommer sannolikt därför att vara inaktuell när den publiceras bara 2 dagar senare. Året inleddes med ett bombattentat intill ett köpcentrum i Täby centrum. Dagen efter detonerade 2 bomber i Göteborg, en i Kortedala och en i Källtorp. 2 kvinnor i 20-årsåldern sitter nu anhållna. 10 januari inträffar en explosion vid ett flerbostadshus i Hammarbyhöjden i södra Stockholm. Den 11 januari inträffar en explosion i ett flerbostadshus i Hagsätra. De boende får evakueras.
Senare samma dag detonerar en sprängladdning vid en restaurang i Bredäng i södra Stockholm. En explosion har skett vid en restaurang i Bredäng i södra Stockholm natten mot lördag. Området spärrades av och nationella bombskyddet tillkallades. Även den närliggande tunnelbanestationen stängdes. Den 12 januari exploderar en sprängladdning på en parkering i Mölndal. Jag vaknade av en explosion vid 6. Katten flög upp. Jag tycker det är lite otäckt när det är så nära inpå en. Det smäller ju lite varstans här, så att det skulle smälla här i närheten. Det trodde inte att jag var skyddad, utan det kan ju hända vad som helst. Ja, det är ju otäckt när det kommer i ens närhet. Den 13 januari inträffar en explosion utanför ett flerfamiljshus i Tumba i Botkyrka. En tonårspojke grips misstänkt för dådet. Den 14 januari inträffar en explosion i ett bostadsområde i Stenkulla i Nyköping. En 18-årig man grips. Den 15 januari inträffar en explosion vid en entrédörr vid ett radhus i Östra Steninge i Märsta. Nationella bombskyddet får tillkallas. Samma dag förstör en explosion entrén till ett flerfamiljshus i Johannesberg i Göteborg. Polisen uppmanar boende i området att stanna inomhus. Vad det här det är att någon har lagt en sprängladdning på den här punkten här. Och så det ser att det hela porten till huset har sprängt bort. Det är ju flera förskolor i närheten. Har det varit mycket barn som har gått förbi? Vad har reaktionerna varit från dem? Vet du det? De har fått redan information att de fortsätter sin verksamhet som vanligt. Senare samma kväll får SOS larm om en misstänkt explosion intill en port vid ett flerfamiljshus i Alby, Botkyrka kommun. Den 18 januari inträffar en kraftig explosion vid ett flerfamiljshus i närheten av Globen i södra Stockholm. 2 personer skadas. Det var strax innan klockan 4:30 på lördagsmorgonen som polisen fick in larm om en explosion här i Johanneshov i södra Stockholm. Ja, det var en rejäl explosion. Alltså det var väl kanske runt 3-4 som vi bara, alla fönster bara gick i kras helt enkelt. Så man vaknade i en rejäl chock alltså. Under natten sker även en mindre explosion i Segeltorp. Enligt räddningstjänsten rör det sig sannolikt om någon form av banger. Senare samma natt inträffar ännu en explosion intill ett garage i ett villaområde i Västerås. Den 20 januari inträffar en explosion vid ett bostadshus i Västra Frölunda i Göteborg. Senare samma kväll larmas polisen om en explosion i Skärholmen, den ort där en oskyldig pappa sköts ner inför sin 12-årige son för mindre än 1 år sedan. Den 21 januari inträffar en explosion vid en restaurang i Eskilstuna. Strax efter klockan 03 i natt så fick polisen in ett larm om att det skulle ha skett en explosion kring området i Västerleden i Eskilstuna. Polisen och nationella bombskyddet kallades till platsen och kunde där bekräfta att det hade skett en explosion vid en restaurangentré. Den 22 januari orsakar en explosion omfattande skador på entrén till ett radhus i Botkyrka. En explosion har orsakat omfattande skador vid entrén till ett radhus i Norsborg i Botkyrka. Explosionen skedde vid 4-tiden i morse. Det är den 5:e explosionen som sker i Botkyrka på kort tid och som riktar sig mot just bostäder. Den 23 januari skadas 2 personer, varav den ena allvarligt, av en explosion vid ett flerfamiljshus i Farsta i södra Stockholm. Vi befinner oss i trappuppgången i Farsta där en explosion skedde igår kväll. Om man ser här, dörrar är intryckta, här har vi barnvagnsrummet. Först var det 3 december, då var det ju en bomb i den porten. Och sen var det ju någon smällare och yxa som har huggit, men det var inte på min dörr. Så det har varit lite mycket och så nu blev det här. Senare samma dag inträffar en kraftig explosion i ett industriområde i Haninge kommun söder om Stockholm. Samma kväll briserar även en kraftig explosion i Uppsala. En port sprängs bort helt och en person skadas av glassplitter. Det smällde till så som vi aldrig hört en sån smäll förut. Och jag låg och sov med barnen. Men man vaknar med en så här
panikkänsla. Liksom, vad var det? Hur kändes det när något sånt här hände så nära? Trygghet känns rubbad så faktiskt. Kan man bo här med sina små barn och ja. Nej, det känns inte kul alls. Den 24 januari detonerar en kraftig sprängladdning i Stenby i Eskilstuna och 3 personer anhålls misstänkta för allmänfarlig ödeläggelse. Senare samma dag inträffar en explosion vid ett flerfamiljshus vid Söderkulla i Malmö. Den 26 januari sprängs hela dörren bort på ett flerfamiljshus i Nacka. Senare samma dag detonerar en sprängladdning vid ett flerfamiljshus i Enskededalen i södra Stockholm. En ung man grips av polisen. Den 27 januari utsätts en lägenhet på Bottenplan i Bro utanför Stockholm för ett sprängdåd. Tidigt på morgonen den 28 januari inträffar en explosion vid en villa i Ödåker i Helsingborg. Senare samma dag detonerar en sprängladdning vid en port i Årstaberg. Det kryper allt närmare, hur ska jag säga, allt närmare vem som helst då, även områden som har ansetts som trygga och stabila. 23:30 samma dag inträffar en explosion i ett bostadsområde i Bro för andra gången denna vecka. Senare samma natt inträffar en explosion vid ett flerfamiljshus i Kärrtorp i södra Stockholm. Nej, nu är det skakigt. Man tänker inför natten och så. Nej, det har kommit nära och när det här händer, ja, av alla ställen kan jag säga då. Hos en granne eller någon man känner. Det är otäckt. Jag vänder mig generellt mot det passiva språkbruket att explosioner och sprängningar inträffar, likaväl som jag ogillar orden felskjutningar och stickskador. Men jag använder dessa begrepp ändå, eftersom detta är gängse beskrivning när utredningen ännu inte är klar. I ljuset av den hårresande situation som jag nyss beskrivit är det dock kritiskt att Sverige börjar vakna upp och inser vad som faktiskt håller på att hända. Gängens våldskapital håller på att ta över det offentliga rummet och ingen plats är längre trygg. Gängkriminaliteten är ett av regeringens viktigaste fokusområden och det var på mandatet att bekämpa denna brottslighet som Ulf Kristersson blev statsminister. Det är förhoppningen att en borgerlig regering kommer att agera istället för att prata nyspråk som har gett Sverige ett maktskifte. Givet Sveriges kritiska läge är det olyckligt att utredningen om sänkt straffålder ger ett så återhållsamt betänkande att regeringen riskerar att uppfattas som svag. Inledningsvis ska jag bara säga att utredningens uppdrag har ju varit att, som det står i direktiven, överväga och om lämpligt föreslå en sänkt straffbarhetsålder. Unga är särskilt brottsbenägna och att man därför kommer att få en hel generation så att säga till. Och det har lett oss då till slutsatsen att sänka straffbarhetsåldern generellt inte är en lämplig åtgärd. Utredaren Gunnel Lindberg accepterar förvisso en sänkning av straffåldern från dagens 15 år till 14 år, men endast under en begränsad tidsperiod. Och detta endast för speciellt grova brott. Utredningen ska även ut på remiss. Sedan ska den läggas fram som en proposition och ytterst kan regeringen faktiskt gå fram med ett skarpare förslag. Men denna sävliga process och pressträffens vankelmodiga retorik signalerar faktiskt inte det paradigmskifte som regeringen har utlovat. Det finns de också som hävdar att den här samhällsutvecklingen kräver inga nya åtgärder. Det kommer att ordna sig med olika sociala insatser. Det är en övergående våg. Det finns många argument av det slaget. Man pekar också på att sänker man straffbarhetsåldern så påverkar man barnen väldigt negativt. Det finns inte heller något vetenskapligt stöd för att en sänkning av en straffbarhetsålder skulle leda till minskad brottslighet, hävdar man då.
Denna typ av argument upprepas regelbundet av vänsterpolitiker och av public service och lyftes faktiskt fram så sent som i söndagens Agenda. Men det är här 14-åringar ska få vara och växa, inte vara inlåsta. Jag tycker att debatten fokuserar alldeles för mycket på barn som förövare. Och jag brukar tänka att liksom bakom varje brott som ett barn begår så finns det ju en förövare som har utsatt det här barnet. Skulle vi sänka straffmyndighetsåldern i Sverige så är det en exceptionell förflyttning av synen på barn i det straffrättsliga systemet. Tidigare talade jag med Britt Østergaard Larsen som är kriminolog och som har utvärderat effekterna av att Danmark sänkte straffmyndighetsåldern. Det var ingen kriminalpreventiva effekter, varken sådan generellt för alla 14-åringar och heller inte för dem som kom i rättssystemet. Och de 14-åringar som dömdes, de blev alltså inte heller mindre kriminella? Nej, alltså vi såg inte någon effekt på dem som kom i rättssystemet. Ingen av dessa kvinnor tar dock hänsyn till det faktum att givet Sveriges extrema läge bör en sänkt straffålder primärt betraktas som ett skydd av hederliga medborgare, inte som en rehabiliteringsinsats för brottslingar. Det är ju inte straff som avhåller de här 12, 13, 14-åringarna. De har inte det konsekvenstänket. Vi är också överens om att vi behöver få bort de här från gatan som polisen här säger. Men vi behöver ju inte ha in dem i ett fängelse, vi behöver ha in dem i klassrummet. Det är i sammanhanget även intressant att notera önskan att få in de kriminella barnen i klassrummet när regeringen helt nyligen kallat till krismöte rörande det skenande våldet i Sveriges skolor. Du har bjudit in olika myndigheter och andra till det här krismötet. Vad är syftet med det? Det är viktigt för att vi har en väldigt allvarlig situation i våra skolor där lärare och annan personal utsätts både för hot och för våld. Rapporterna om det tilltagande våldet i Sveriges skolor är nära nog lika mörkt som det skenande antalet sprängattentat. En gravid pedagog sparkas i magen av en elev och får missfall. En elev vägrar lämna in sin telefon och slår en medarbetare. När telefonen väl är inlåst sparkar eleven kraftigt mot det låsta skåpet så att det går sönder. Eleven sparkar sedan den gravida medarbetaren hårt i magen 2 gånger. Efter en timme får hon en kraftig blödning som resulterar i missfall. En lärare sparkas i ryggen men vågar inte anmäla. Jag går i korridoren och ser att någon är bakom mig. Eleven har då tagit sats, hoppar upp i luften och gör en karatespark mot min rygg. Det gör förfärligt ont, men jag får ingen hjälp av någon kollega. Och när jag ska anmäla det här så vågar jag inte därför att inga kollegor ställer upp bakom. Jag blev nedkallad till rektor och då fick jag höra att jag skulle ha kränkt eleven. En annan lärare misshandlas och tvingas låsa in sig och sina elever. En utåtagerande elev misshandlar en lärare. Läraren gömmer sig på toaletten. En annan lärare låser in sig och övriga elever i klassrummet. Eleven försöker sparka in dörren. Han går ut på skolgården och försöker ta sig in i klassrummet genom ett öppet fönster. Läraren försöker stänga fönstret och får då ett slag i magen. Faktum är att bara de senaste 5 åren har antalet våldsanmälningar på låg- och mellanstadieskolor ökat med cirka 60%. Det är absurt att betrakta dessa problem i isolation. För förnedringsrån, skjutningar, sprängningar och våld i skolan är alla del av ett enda stort och underliggande problem. Nämligen att Sverige har tillåtit framväxten av en våldsbenägen ny underklass som inte delar grundläggande svenska värderingar. För mindre än 1 år sedan betraktade Socialdemokraterna regeringens krav på visitationszoner som diskriminering, rasism och vägen till fascism. Men nu, när allt spårat ur till den milda grad att det skrämmer livet ur hela valmanskåren, totalvänder man och vill plötsligt göra halva Stockholm till en visitationszon. Denna typ av tvära kast kan naturligtvis inte lösa Sveriges problem, utan uttrycker bara populistisk principlöshet.
Precis som man totalsvängde i migrationsfrågan först efter att invandringen hade spårat ur. Och som man totalsvängde i kärnkraftsfrågan först efter att energisystemet hade spårat ur. Och som man totalsvängde i NATO-frågan först efter att säkerhetsläget hade spårat ur. Och som man kommer att svänga i klimatomställningsfrågan först efter att hela samhällsekonomin har spårat ur. Denna ryckiga, dyrköpta och demokratiskt svårbegripliga politik speglar en enda underliggande ambition. Maktinnehav genom verklighetsförnekelse till den punkt där det helt enkelt inte går längre. Denna attityd uttrycktes redan för 25 år sedan när de socialdemokratiska statsråden Mona Sahlin och Margareta Winberg vägrade att acceptera begreppet hedersmord eftersom man ansåg att fokus borde ligga på alla mäns strukturella förtryck av kvinnor. Först 18 år senare erkände Sahlin att hon hade medverkat till att upprätthålla en tystnadskultur som drabbade just hederskulturens offer. På liknande sätt hamnade allt fokus på hur olämpligt begreppet no-go-zoner var när Per Gudmundsson år 2014 kommenterade på Rikskriminalens beskrivning av att det ordinarie rättssystemet till viss del sätts ur spel i vissa utanförskapsområden. Ytterligare ett exempel är när den tidigare biträdande rikspolischefen Mats Löfving år 2020 sa att Sverige hade minst 40 kriminella klaner. Och diskussionen nästan uteslutande kom att handla om lämpligheten i ordet klan. Ditt uttalande här om klanerna har skapat en väldig debatt om etnicitet och brott. Var det du ville? Och just när du talar om klanerna så blev det ju en debatt i riksdagen i veckan här om etnicitet och brott. Och just begreppet kriminella klaner är laddat och det kan kanske också vara lite svårt att förstå. Och vad skiljer det här ifrån maffian till exempel som jag tror fler känner till? Jag går liksom inte igång riktigt på de här namn- och definitionsfrågorna eftersom det helt enkelt inte spelar någon roll för våra poliser längst ut eller för medborgarna längst ut. Så det spelar ingen roll om man säger släktbaserade nätverk eller klaner eller maffia? Ni menar samma sak? Ja, där, fast alltså, du hör vad jag säger nu. Ja. Det vi inriktar oss på det är kriminella människor som använder familjen och släkten som en plattform för att begå brott. Det räcker för mig. Det är denna institutionaliserade ovilja att konfrontera Sveriges brutala verklighet som speglas i allt från nyspråksord som felskjutningar till straffbarhetsutredningens Dan Eliasson doftande särskilda yttranden. Det samhälleliga misslyckande som det innebär att så pass unga barn begår allvarliga brott. Vikten av att ta hänsyn till barns bristande mognad och samhällets misslyckande att fånga upp och hjälpa dessa barn i tid. Man bör i sammanhanget minnas att de förment oskuldsfulla barn som utredningens experter utgjuter sig över alltså även mördar, skjuter och spränger byggnader i luften så att hederliga barnfamiljer drabbas. Eleven sparkar sedan den gravida medarbetaren hårt i magen 2 gånger. Efter en timme får hon en kraftig blödning som resulterar i missfall. Det är ju flera förskolor i närheten. Har det varit mycket barn som har gått förbi? Vad har reaktionerna varit från dem? Vet du det? Dörrar är intryckta, här har vi barnvagnsrummet. Kan man gå runt och känna sig trygg här och kan man bo här med sina små barn? Och, ja. Då fick jag en notis om befarad explosion i närområdet och så öppnade jag appen och såg ganska direkt att det är ett stenkast hemifrån mig. Och då blev jag rätt så fundersam. Varför förklarade man det här problemet när de första tecknen började visa sig? Alltså, tänker du kopplat till den här sprängningen? Nej, men det här fenomenet att det sprängs så gott som varje dag. Den avslutande frågan är befogad. För de verkliga offren för tjänstemäns och politikers bortförklaringar av hot är ytterst alla vi, oskyldiga, hederliga medborgare, vilka precis som i filmen Hajen
nu drabbas av hyckleriets katastrofala konsekvenser. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att skyddet av hederliga medborgare är viktigare än omsorgen om unga mördare. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.